Jag sitter utanför kyrkan och målar försköningar över det redan sköna landskapet. En vind drar genom träden som jag inte kan namnen på. De skälver. Jag sitter stilla. Jag väntar på att kroppen ska börja glöda som blodet efter en dag i solen. Glöda av en eld, en annan sol. Kyrkan fylls av ungdomar från Tyskland. Deras mission att dela ut en helig skrift till samtliga svenska hushåll. Solen skiner. Sommarnatt. Skyfallet är ett rytande vidunder vars fradga skummar kyrkans mörka fönster. Molnen smyger sig tätt intill, ryter. På lånad säng vaknar jag och ryggen känns som ett knäckebröd. Min vuxendräkt ligger utslängd över stolen. Jag för ut handen och rör vid den. Vaknar och gäspar världsvant. Nattens händelser är svåra att skilja från drömmarna, likt självupplevda rader från uppdiktade. Det öländska landskapet breder ut sig. Det finns ingenting att teckna ner. Bortvända ögon, stängda dörrar. Han kan bulta, men det kommer inte hjälpa. Hjärtat bultar allt hårdare. Pannan kramar om sig själv. Finns det ett glatt budskap från för alltid stängda dörrar?